Den makalösa succéshowen That's Life. Nypremiär på Kinateatern i Stockholm den 5 april. Jill Johnsons succéshow That's Life. För högsta betyg och hyllas av både recensenter och publik. Det är en spektakulär Las Vegas-föreställning med 18 mannaband, ny cirkusartister och en riktig lyxshow med extra allt. Boka dina biljetter på showtick.se.